Han är en fegis. En väldigt korkad fegis. En urusel korkad fegis. Det är vad han är. Men lämna honom i fred nu. Ser ni inte att han är helt skickad? Han är skickad bort! Han ska skickas bort! Det är den stora planen! Han är så korkad att han skickas bort!